Eh, jo, 10, en cirkel med medelpunkten M är en kvadrat inskriven så har vi en kvadrat här som ni ser, A, B, C, D. Eh, om man tänker så här att de har gjort också diagonaler på den eh, kvadraten. Kvadraten som är diagonal, det vill säga den här och den där är lika, de är radien, den och den är lika och den, den en lika och även deras äh, vinkel emellan är lika. Så det betyder att de är kongruenta. Så om man har den här då, hela den här är 360 och en fjärdedel av den är eh, en fjärdedel av den är 360 delat med 90 är lika med eh, det där med 40, fyra menar jag. jag är lika med 90 grader. Det finns en annat sätt att, jag, att räkna. Eh, här har jag räknat på det här sättet innan jag följde bokens. Eh, den här är 100, 180. Den här. Och det finns ett lag som säger att om man har samma cirkelbåge och den här hela den här är 90 Det betyder att den halva är 45 och den därför den är de har delat mitt Den här måste vara 90 därför är det är två gånger den då. Det kan man använda det också. Så om man har läst en CAD, CAD, så om den är om den här är... Den här måste vara lika. Och uh, mele, mellan medelpunkten där, medelpunktsvinkel medel, menade jag, är 90, om det här är 90 och samma båge, cd båge här. Så den här måste vara cad, cad måste vara 45 grader och även den här eh, CED är också 45, därför att de har samma båge och alla eh, randvinklar är likadana så länge de har samma cir cirkelbåge.